arkeolog, domkyrkoguide och jag älskar sten. I sommar så har vi barnvisningar med tema färg och form där alla barn är välkomna. Dessa är onsdagar 13:45 och vi kommer att gå igenom varför domkyrkan ser ut som den gör. I domkyrkan finns mängder av cirklar, fyrkanter, trianglar och rektanglar, men också de olika färger som stenen har. Lunds domkyrka är ju byggd i sandsten från Hör och har olika färger beroende på om man står utomhus eller inne. Det är många som har funderat på varför domkyrkan är så mörk utanpå. Det kommer jag eller en av mina kollegor att avslöja för er som är med på visning. Domkyrkan har brunnit och det kan man också se på stenen. Det kan man se spår av inne i domkyrkan. Det finns stenar som har ändrat färg och de är faktiskt lite mer rosa rostfärgade. Så de går vi på jakt och letar efter. Och när vi bland annat går omkring och kikar på lite andra saker så pratar vi också om att det finns fler färger än de i stenen. Så att vi kan faktiskt kika på att mosaiken i domkyrkan har så många färgglada nyanser och också vad den betyder. Och när alla barnen har gått på en visning och varit duktiga och haft så mycket tålamod så går vi givetvis ner och tittar på jättefilm. Så att vi avslutar med honom nere i kryptan och där så får ni höra hela historien om hur han byggde Lunds domkyrka men hur han också till sist blev förvandlad. Sten. Jag älskar sten för att jag tycker att den är fantastisk hur man kan skapa olika saker och färger och former och mönster i ett material som är så hårt och som är tänkt att stå för evigt. Vi har ju domkyrkan som bevis på hur många hundratals år den kan stå vackert mitt i Lund och hur man ser lundapågarna långt från hela Skåne.